Hej, välkommen till en ny video. Jorden vi lever på har funnits länge och under årens lopp har det funnits olika typer av civilisationer. Så ibland hittar vi saker under marken som människor från det förflutna har lämnat efter sig. Idag ska vi visa dig 10 läskiga saker som har hittats under marken. Är du ny på den här kanalen? Se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 10. Upptäckten av ett fossil av en gigantisk havsdrake i augusti 2021 var en ren tillfällighet. Joe Davis utförde arbete nära en uttorkad reservoar när han såg något som såg ut som rör som stack upp ur marken. Men när han tittade närmare upptäckte han att dessa rör faktiskt var ryggkotor som troligen tillhörde en enorm varelse. Och faktiskt avslöjade experterna att det var resterna av en 10 meter lång havsdrake. Denna dinosaurie, som vetenskapligt kallas Ichthyosaur, simmade i våra hav för ungefär 180 miljoner år sedan. Ichthyosaurier är marina reptiler som liknar delfiner med sina långa nosar. Flera fossil av den utdöda dinosaurien har grävts ut tidigare, men detta var det överlägset mest kompletta exemplar som man någonsin hade upptäckt. Nummer 9. I den lilla gamla staden Tonnerre i Frankrike finns en mystisk källa som är känd för att vara till synes bottenlös. Det har förbryllat många experter om var det rikliga vattnet kommer ifrån. Mellan 1974 och 1996 gav sig två dykare ut på ett äventyr för att lösa mysteriet. Tyvärr kostade detta dem livet, vilket gör att världen undrar ännu mer om vad som finns på botten av denna källa. Mysteriet är fortfarande olöst. Med tiden kan vi se att detta mysterium har gett bränsle åt många föreställningar. Vissa säger att Fos Dion är en port till en annan värld, medan andra tror att en ormkung bor där. Trots dessa rykten har Fos Dion en levande historia. Under romarnas tid användes den som drickvattenkälla. När kelterna kom till Tonnerre betraktade de källan som helig. Först när fransmännen bosatte sig där blev det en offentlig plats för att tvätta kläder. Nummer 8. En dag höll en grupp arbetare på att borra ett hål på en byggarbetsplats i Bolu, Turkiet, när det plötsligt dök upp en jättelik brun björn från den grop där de just hade borrat. Björnen var uppenbarligen irriterad och upprörd eftersom den förmodligen sov bekvämt. Det verkar som om hans närvaro i gropen var en olycklig olycka. Björnen var desperat efter frihet när den försökte stänga hålet och göra det bredare. Arbetarna trodde att djuret kanske satt fast och bestämde sig för att borra vidare så att den kunde komma loss. Men björnen försökte ta tag i grävmaskinens metall och kände att han var tvungen att försvara sig. Även om det förblir ett mysterium hur björnen fastnade i ett underjordiskt hål tror vissa att den kan ha fallit ner i närheten. Tänk om du plötsligt såg en björn komma upp ur marken. Ganska läskigt, tycker du inte? Nummer 7. En dag bestämde sig en man från YouTube-kanalen Strong and Wise för att utforska en mörk grotta och det han stötte på skrämde skiten ur honom. Som vi kan se är grottan väldigt mörk och det verkar som om mannen till slut hittar ett föremål, men det är inte allt. För när han går längre in i grottan stöter han på huvudet av en drake. Det är i alla fall vad mannen hävdar. När vi spelar upp videomaterialet i slow motion ser det faktiskt ut som ett drakhuvud. Kan det vara så att drakar verkligen existerade och gömde sig i grottor? Det förblir ett stort mysterium än idag. Vad tror du? Nummer 6. Gillar du ost, då kommer du förmodligen att tycka att följande upptäckt är ganska häftig. När arkeologer gjorde utgrävningar i Saqqara i Egypten hittade de alla möjliga olika föremål. Till exempel hittade de kung Tutankhamuns stol och antika tärningar. Men en av de mest intressanta upptäckterna måste vara en gammal ostbit. Den hittades i en trasig lera i Ptames grav. Ptames var borgmästare under faraoerna, sett i den första och Ramses den andres regeringstid. Arkeologer uppskattar att denna ost måste vara cirka 3300 år gammal, vilket gör den till den äldsta osten i världen. När nyheten om denna upptäckt cirkulerade på sociala medier var folk snabba med att stämpla osten som en förbannad mumieost. I själva verket avslöjade experter att osten hade gjorts giftig eftersom den innehöll en bakterie som kan orsaka sjukdomen brucellos. Symptomen på denna sjukdom är bland annat feber, smärta i lederna, avmagring och till och med anorexi.
Nummer 5. Något anmärkningsvärt händer ibland i Centraleuropa, särskilt när sommaren börjar med ovanligt varmt och torrt väder. Detta beror på att det från de uttorkade bäckarna och floderna dyker upp historiska stenar med budskap inristade på dem. Dessa stenar kallas för hungerstenar. Mellan 1400- och 1800-talet sägs etniska tyskar ha placerat hungerminnesstenar i floder. Dessa stenar fungerade som markörer och varningar för de ständigt sjunkande vattennivåerna. När det än dyker upp betyder det att torka är på väg och att människor kommer att uppleva en ny våg av hunger. Därav uttrycket hungersten. Budskapen är ofta korta och tydliga, men också alarmerande och skrämmande. På en sten stod det: när du ser mig, gråt. På en annan sten stod det: vi grät och ni kommer att gråta. Nummer 4. Från tid till annan hittas ibland guld under marken. Men när arkeologer grävde ut en guldgruva i den kinesiska staden Xinjiang stötte de på inte mindre än 18 hål som innehöll 3000 gravar. Vad de upptäckte i några av gravarna var mer än 100 hästskelett och vagnar. Enligt experterna tillhör gravarna med hästar och vagnar en adelsfamilj och är daterade från omkring 770-221 f.Kr. Flera bronsföremål hittades också i gravgropen, vilket stärker misstanken om att graven verkligen tillhörde en adelsfamilj. Enligt arkeologer ger upptäckter som dessa inte bara en bild av en tids sociala status, utan även av den tidens teknik. Nummer 3. Staden Augsburg i södra Tyskland chockades av skrämmande nyheter på juldagsmorgonen 2016 när en grupp byggnadsarbetare hittade en oexploderad bomb från andra världskriget. Den vägde otroliga 1,8 ton, vilket ledde till att en evakueringszon på cirka 1,5 kilometer skapades. Augsburg var en av de tyska städer som bombades hårt under kriget, så det är inte förvånande att något sådant har hittats under jorden. Experter säger att det måste ha kommit från en flygräd 1944. Det här var dock inte första gången en sådan upptäckt gjordes. I december 2011 var omkring 45 personer tvungna att evakueras från Koblenz när två bomber hittades i floden Rhen. Även i maj 2015 evakuerades tusentals invånare i Köln av samma anledning. Den bomb som hittades i Augsburg ledde dock till att hela 54 000 människor fick evakueras. Lyckligtvis lyckades polisen få allt under kontroll och föremålet flyttades på ett säkert sätt. Nummer 2. Om du aldrig har hört talas om ångbåten Arabia kommer du att tycka att detta är en intressant historia. Ångbåten Arabia var ett enormt fartyg som transporterade cirka 180 ton mystisk last, eller som många tror, enorma skatter. Men den 5 september år 1856 sjönk fartyget i den amerikanska Missourifloden och sänkte alla skatter med sig. Sedan dess har skattjägare varit fast beslutna att hitta Arabia, men det var inte förrän 1988, 132 år senare, som ångaren hittades. Månader av utgrävningar gick åt till det och det var värt det eftersom Arabia sägs ha fört tillbaka till den största samlingen artefakter i världen från tiden före det amerikanska inbördeskriget. Lyckligtvis var de flesta av materialen välbevarade och förvaras nu på Arabia Steamboat Museum. Nummer 1. Terrakotta-armén är en av världens mest spektakulära upptäckter någonsin. Det är en samling skulpturer som visar Qin Shi Huangs, Kinas första kejsare, arméer. Dessa soldater gjordes av lera i tron att de skulle följa med kejsaren på hans resa till livet efter detta. Enligt källor består samlingen av mer än 8000 soldater, 130 vagnar, 670 hästar och andra icke-militära figurer som akrobater, musiker och starka män. Vad som gör dess historia ännu mer värdefull är att den upptäcktes helt av en slump. År 1974 grävde en grupp lokala bönder i Lintong-distriktet en brunn under en fruktansvärd torka. När arkeologerna grävde upptäckte de till sin förvåning bitar av lerfigurer, och när de grävde vidare och vidare hittade de slutligen terrakottaarmén. Vad är det läskigaste du någonsin har hittat under jorden? Låt oss veta det i kommentarerna. Om du gillade videon, ge den en tumme upp. Om du vill se fler videos vi har gjort kan du klicka på skärmen eller ta en titt på kanalen.
Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.